Igen, klockan är lördagkväll och vi drar iväg till Liseberg och spanar in och lyssnar på Jenny Salén och bandet. Det kör vi iväg och ser till Liseberg denna strålande högsommardag, 30 grader ute. Ja, då är vi på väg in till Liseberg för ja, vilken gång det nu är i ordningen. All right, så vi går fram till parketten och ser vad som händer där. Det är mycket folk på Liseberg. Ser vi här på gången. En liten väg in till parketten ännu. Ja, vi går fram till parketten och tittar hur det ser ut här. De har satt upp alla sina grejer i alla fall, men de börjar ju inte spela förrän om en stund. Närmare bestämt en 45 minuter ungefär. De är redan klara med alla uppsättningar. Vad roligt att vara här! Är ni laddade för dans? Bra! Får ni dricka mycket vatten ikväll också? Det är varmt. Det ska bli ännu varmare. Och nu när jag är på scenen, då blir det väl görhett. Kanske? Det får vi se, ja. Känn er varmt välkomna i alla fall. Jenny Saléns heter vi. Grabbarna är redo. Härligt. Vi börjar med I just wanna dance with you och i form av det Costa Rica. Så varmt välkomna. Yeah.
Kan du känna vad som händer?
Yeah.
Då lämnar vi Liseberg för den här gången, men vi kommer snart igen. Hemåt i sommarnatten. Det är inte ljust, det är ljust fortfarande, men det är sommar och varmt. All right, då var Liseberg för den här gången. Tack och hej, så länge till nästa gång.